Hej veterinär! Afrikansk svinpest sprids i Europa och förekommer redan i Finlands närområden. Ett bra smittskydd är det bästa sättet att förhindra att viruset sprids. Var alltså ett gott exempel och säkerställ att jordbrukarna iakttar god praxis. Veterinär, beakta följande. Tvätta och desinficera alltid dina händer då du går in i ett djurstall och då du kommer ut därifrån. Använd alltid gårdens stövlar och skyddsoveraller då du besöker ett svinstall. Rengör noggrant dina egna redskap och tillbehör efter varje besök innan du besöker nästa gård. Se till att djurhållarna känner till symptomen på afrikansk svinpest och vet att de ska rapportera misstänkt sjukdom till kommunal- eller länsveterinären utan dröjsmål. Granska nivån på gårdens smittskydd och ge vägledning om du upptäcker brister. Rekommendera också för jordbrukarna ett program för utvärdering av smittskyddet, exempelvis biocheck. Om någon berättar för dig att du misstänker afrikansk svinpest eller om du själv börjar misstänka sjukdomen medan du är på gården, ska du ringa länsveterinären, avtala om provtagning och stanna kvar på gården för att reda ut situationen. Handla enligt länsveterinärens anvisningar och gå inte till nästa gård så att du inte sprider eventuell sjukdom vidare. Låt oss hålla Finland fritt från sjukdomen.